Super Pocoyo! Där har vi Pocoyo. Hallå, Pocoyo! Pocoyo? Pocoyo? Nej. Nej, vad då, Pocoyo? Icke Pocoyo. Är du icke Pocoyo? Men vem är du då? Kan någon av dere fortelle mig vad Pocoyo är idag? En superhelt! Han är en superhelt! Åh, jag skönner. Kappa, pen. Ja då, du är en superhelt. Super Pocoyo. Super Pocoyo! Ojsan. Oj, du är verkligen en superhelt du Pocoyo. Pato, jag tror att Pocoyo vill att du ska leka med han. Super Pocoyo och Super Pato. Och vad är Super Pocoyos första uppdrag då? Super Pocoyo har vänner. Det är en väldigt god idé. Oj. Super Pocoyo brukar supersynet sitt till att leta efter någon som trenger hjälp. Sovefugl, fast! Fast? Alltså, jag är inte helt säker på att hun... Vet du, Pato? Pocoyo är en superhelt. Han vet vad han gör. Super Pocoyo! Har du sett någon andra som trenger hjälp? Lula? Super Pocoyo! Det ser ut som om Ellie tar sig en liten vil här. Nej, Ellie är fast. Super Pocoyo! Vet du, Ellie, jag tror att Pocoyo bara prövde att... Ja, men skönner det inte att Pocoyo bara latet som... Uff da, Pato. Jag tror inte Pocoyo föder sig så super längre. Kanske du kan gå och uppmuntra ham lite. Pato? Pato, hatten din! Hej, hjälp! Pato kan inte se hur han går längre. Det
det må da være noen et eller annet sted som kan hjelpe Pato. Kan noen av dere komme på noen som kan hjelpe Pato? Superpapaya kan hjelpe! Flott, Pocoyo. Dette har vært en super dag, tross alt. Hurra for Pocoyo. Ha det bra, på gjensyn. Og de fortsetter å ta rolig i hele sitt liv. Der er Pocoyo, Pato og Eli. Hei allihopa. Åh, en utklädningslåda. Ah, vad tror ni de tänker göra idag? Är det någon av er som vet? Klä ut sig! Ja, just det! Vilken kul idé! Saga! Saga! Vadå? Du vill att jag ska berätta en saga? Och ni tänker låtsas att ni är sagofigurer? Åh, det kommer bli jättekul! Och jag kan lova er att jag är en riktigt bra sagoberättare. Gå och gör er i ordning! Som bodde i ett kungarike långt, långt bort. Oj då. Oj, vänta. Vänta, prinsen är den som har en krona. Kan någon av er säga vem av våra vänner som är prinsen? Pocoyo! Ja, det är Pocoyo. Ledsen, grabbar. Så, var var jag nu? Ja, just det. Den unga prinsen hette prins Pocoyo. Hurra! Och han var väldigt modig. Och mycket vacker. Och stark. Ja, och lång, såklart. Jajamän. Men prinsen var inte ensam i sitt kungarike. Nej då. Det fanns även en vacker elefantprinsessa som hade inga fåglar. Tack, fågelunge. Tack. Sådär, ja. Hur som helst, hon var utan tvekan den vackraste och mest charmerande varelsen som fanns i hela universum. Så förtjusande och vacker. Stark. Ja, det är mycket imponerande, Eli. men jag måste säga att det var inte precis så jag hade tänkt mig sagan. Jo, när jag tänker efter kanske en prinsessa som är tyngdlyftare skulle passa bra i alla fall. Ja, men då så. Var var vi? Just det. Den förtjusande vackra elefantprinsessan älskade prinsen. Prinsen älskade henne. Ja, det här går rätt så bra i alla fall. Men hon var mycket olycklig. För att hon inte fick gå ut och leka med prins Pocoyo. Eftersom en galen anka hade förbjudit henne att göra det. Han var ju elak och gal. Kom igen. Kom igen, Pato. Du ska vara elak ingen. Hör på nu. Jag lovar att du får vara prins nästa gång. Snälla. Jag lovar. Bra. Jo, den här ankan var verkligen elak och helt galen. Lite mer galen.
kanske en liten aning mer galen, Pato. Ja, det där är perfekt. Tack, Pato. Så, när han såg att den unga prinsen närmade sig bestämde han sig för att skrämma iväg honom för alltid med sin grymma, förskräckliga, eldsprutande drake. Ja, draken slängde sig över prinsen och började att... pussa honom. Oj då. I alla fall så blev den galna ankan så rasande att han sände ut sin bästa krigare, den sömniga riddaren och hans förskräckliga armé. Ja just det. Hej igen, fågelunge. Den här gången blev prins Pocoyo omringad och kunde inte fly. Vad skulle han göra? Bjuda allihop på picknick? Dumt av mig att fråga. Och ta en liten tupplur i hans säng. Den galna ankan var verkligen arg på honom. Så arg att han började att vattna blommorna. Och elefantprinsessan tog en liten tur på sin sparkcykel. Ellie! Ellie, men det här är inte... Och prins Pocoyo lekte med sin bil. Och den galna ankan skaffade sig en kanariefågel. Men vänta ett tag. Nu fattar jag. Ja! Det var en gång ett gäng glada vänner som verkligen älskade att leka tillsammans. Vilken bra saga! Hurra för sagor! Hurra för Pocoyo! Hej då! Vi ses snart igen! Detektiv Pocoyo. Hej Ellie! Ja, visst är det en bra dag för en picknick. Kära någon, det där låter som oska. Du kanske ska packa ihop så att allt inte blir blött. Aha, det var inte oska. Det var bara Pato som spelade på sin trumma. Då var vi här igen, så gott som nytt. Kan ni berätta för Ellie vad eller vem som saknas från hennes picknick? Hennes docka! Hennes docka! Så ja, Ellie. Få inte panik. Jag är säker på att din docka finns här någonstans. Var såg du den sist? Ellie? Ellie, inte tror du väl att Pato tog din docka? Något sånt skulle du väl aldrig göra, Pato? Eller hur? Ellie, det här är inte särskilt snällt. Men Ellie, sömniga fågeln kan inte ha tagit din docka. Ellie, nu går du för långt. Ellie, inte kan larven ha tagit din docka. Hej, Pocoyo. Ellie, du måste lugna ner dig. Ellie är ledsen eftersom hennes docka har försvunnit på Pocoyo. Vad sa du på Pocoyo? Tror du att du kan hjälpa Ellie? Vad har vi här? Detektiv Pocoyo! Ja, jag förstår. Det här måste vara detektiv Pocoyos kontor. Sitt!
Du förstår, det Ellie försöker säga är att hon behöver hjälp att hitta sin docka. Jag hittar! Detektiv Pocoyo letar efter misstänkta. Jag tror inte att Pato tog dockan. Vi var där. Vi hade sett honom. Du? Jag tror att Pocoyo undrar om någon av er tog dockan. Detektiv Pocoyo skuggar ännu en misstänkt. Inte än. Ellie, vi ska inte stressa Pocoyo. Det tar tid att hitta försvunna dockor. Detektiv Pocoyo har återvänt till brottsplatsen. Ellie undrar om du har hittat något än. Titta, Ellie! Din docka! Nej, på riktigt! Kan ni berätta för Ellie var hennes docka är? Du måste ha packat ner den när du hörde åskan och trodde det skulle regna. Herre detektiv. Ellie säger att du kan sluta leta. Då var det fallet avslutat. Nej! Inte? Jag tycker att Ellie beter sig misstänkt, detektiv Pocoyo. Ellie hade dockan hela tiden. Detektiv Pocoyo tycker att du är skyldig dina kompisar en ursäkt, Ellie. Ja, det är verkligen en bra dag för tebjudningar och mysterier. Hurra för detektiv Pocoyo. Hej då, vi ses snart. Osynlig Pocoyo. Hej Pocoyo. Hej. Njuter du av din bok? Vad har vi här? Wow, det är en leksak med en stor orange knapp. Va? Såg du? Trädet försvann. Det kom tillbaka. Vilken otrolig leksak. Pocoyo gungar på en osynlig gunga. En osynlig bil. Nu snackar vi. Åh, så roligt! Jösses! Ja, du verkar att allt har roligt! Visa Ellie! Utmärkt idé, Pocoyo! Ellie, Pocoyo har något riktigt otroligt att visa dig! Jaså, du är för upptagen med din tebjudning. Visa Pato!
uppa dem. Kompisar! Fick du en idé? Jösses! Pocoyo, du är osynlig! Den där leksaken kan göra dig osynlig också! Kära någon! Nej, Ellie, det var inte din docka. Kan ni berätta för Ellie vem som åt hennes smörgås? Pocoyo! Pocoyo åt den. Hon tror oss inte. Är det du på sparkcykeln, Pocoyo? Kan ni berätta för Pato vem som flyttar hans vattenkanna? Pocoyo! Yoshi! Pato tror att det är Ellies fel. Pocoyo, har du inte ställt till nog med problem redan? Vad har han för sig nu? Lugna dig, Ellie. Det är inget att vara rädd för. Kan ni berätta för Pocoyo varför Pato och Ellie inte är rädda för honom längre? De kan se dig! Ellie, Pato, Pocoyo ville bara ha lite roligt med sin nya leksak. Och han försökte faktiskt dela med sig till er, men ni var för upptagna. Vad sa du, Ellie? Har du en idé? En ny lek? Vadå? Ja, det här var märkligt. Men också väldigt roligt. Hurra för nya lekar. Och hurra för kompisar man kan se. Hej då. Vi ses snart. Full i skratt. Där är Pocoyo. Hej Pocoyo. Oj. Vad är det Pocoyo? Oj då. Det verkar som Pocoyo är på dåligt humör idag. Kom igen Pocoyo. Åh, titta Pocoyo. Här kommer någon som kommer få dig att bli glad igen. Titta Pocoyo. Till din vän... Kan någon av er tala om för Pocoyo vem det är som kommer? Det är bläckfisken! Bläckfisken! Ja, det är rätt. Hej, bläckfisk! Jag tror tyvärr att Pocoyo inte är så glad idag, bläckfisk. Kan du göra honom glad igen? Hej, grabbar!
Vad är det här? Vad är det här? Bläckfisk, du klarade det. Du gjorde på sjö glad igen. Bravo! Vackert du dansar. Nu blev Ellie på dåligt humör. Det var bara för att Pocoyo skrattade när hon dansade vackert. Kan ni muntra upp henne igen? Du klarade det igen! Bra gjort, Bläckfisk! Ellie har blivit sitt glada jag igen. Där är patten. Jag förstår. Din hatt har ramlat ner över ögonen. Och du kan inte få loss den nu. Ditt vanliga gamla problem. Oj då, Pocoyo. Pato tror att du och Ellie skrattar åt honom. Ser du det? Det var snällt, Pocoyo och Ellie. Men Pato är fortfarande på dåligt humör. Hur skulle ni kunna muntra upp Pato? Kan någon av er tala om för Pocoyo och Ellie vad eller vem som skulle kunna göra Pato glad igen? Bläckfisken! Ja, just det! Det måste finnas någonting som Bläckfisken kan göra för att få Pato full i skratt. En fjäder. Hur ska den kunna få Pato att skratta? Han klarade det! Äntligen skrattar Pato igen. Vilken bra idé, Bläckfisk. När du kittlade Pato så började han att skratta. Men jag ska säga dig, det hade inte påverkat mig. Jag är inte ett dugg kittlig. Jag förstår. Jag förstår vad du vill säga. Det kittlas verkligen, det gör det. Okej, Bläckfisken, jag ger mig. Nej. Tack, Bläckfisk. Nej, sluta, Bläckfisk. Snälla. Det verkar som ett gott skratt alltid fungerar. Men till och med om du är på dåligt humör från början. Hurra för Bläckfisken och för Pocoyo. Vi ses snart igen.